Warhammer 40 000 Space Marine 2 är den efterlängtade uppföljaren till det mycket omtyckta spelet från 2011. Du axlar rollen som Captain Titus, en Space Marine som leder sina trupper i kampen mot horder av utomjordiska monster för att återta planeten Aurelia. Kampanjen är spännande och actionfylld, med blandning av linjära nivåer och striderna är brutala och blodiga. Förutom kampanjen finns ett flerspelarläge där du kan göra din egen Space Marine och spela med dina vänner. Grafiken imponerar och spelet fångar verkligen den mörka och dystra atmosfären i 40K-universumet. Stämningen förstärks av stämningsfull musik och kraftfulla ljudeffekter. Sammantaget Warhammer 40K Space Marine 2 ett fantastiskt spel för fans av 40 000-universet och actionspel i allmänhet. Spelet har en spännande kampanj, explosiva strider och ger dig en djupdykning i den ikoniska Warhammer-världen. Läs hela recensionen på fz.se.